Vi är inne i allhelgonahelgen, en helg då många uppmärksammar och minns sina döda genom att smycka gravar med blommor och tända ljus. Här är bilder från Sankt Pauli kyrkogård i Malmö. Och så en titt på vädret då, och vi har ju sett förödelsen i Italien på grund av ovädret. Hur ser det ut framöver, Nils? Här det kommer vara fortsatt ganska så ostadigt väder. Det är ett nytt lågtryck som drar in västerifrån och det nationella väderinstitutet varnar för kraftigt regn, kraftig åska men också kraftiga vindar. Och sen när detta väder drar bort så kommer nästa in västerifrån, det ser vi redan här, och det kommer fortsätta med ostadigt väder nästa vecka då. Annars så kommer lågtrycken på Atlanten att föra med sig ganska så mild luft som strömmar upp över landet. Så för vår del så är det ju rätt så behagliga temperaturer, man får säga så. Ganska så mycket moln kommer det dock att vara. En del dis och dimma kommer att bildas här under natten. Och sen vidare under morgondagen så borde det faktiskt bli en del sol. Men molnen i Sydsverige kan faktiskt vara ganska så seglivad. Det kan också vara några andra partier med lite mer moln. Likaså allra längst i norr. Men får solen komma fram så kan det också bli uppåt 10 grader varmt. Och sen under kvällen så händer inte särskilt mycket egentligen, utan det kommer återbildas en del dis och dimma. Men molnigheten kommer på sikt troligen att öka, för vi har en högtrycksrygg som kommer att förstärkas in över landet. Och så här i år så innebär ju inte högtrycksrygg alltid att det ska bli så soligt och fint väder, utan man får nog räkna med lite mer moln. Kan också vara en del dis och dimma. Men det dröjer nog ett litet tag innan alla de här molnen rör sig upp över de nordligaste delarna av landet. Tack Nils. Och med det så sätter vi punkt för den här sändningen och säger på återseende 19.30. Deras berättelse. Jag kände inget som helst arbetsglädje. Det var